Tre personer fick föras till sjukhus, varav en allvarligt skadad sedan en bil i hög hastighet körde in i en civil polisbil på gamla E6 mellan Tranarp och Östra Ljungby strax efter 6:30. Polismannen som färdades ensam ska enligt uppgift ha allvarliga skador. Hur olyckan inträffade är ännu inte klarlagt, men den ska ha skett strax efter ett backkrön. Och senaste nytt om olyckan hittar du på hd.se.